Alldeles strax är det dags för premiär här i TV3. I det 2 timmar långa pilotavsnittet av tv-dramaserien Firman får vi en fristående fortsättning på succéfilmen och boken med samma namn. Och bestsellerförfattaren John Grisham själv är exekutiv producent för serien. 10 år har gått sedan vi lämnade Mitch McDear, men han svävar återigen i livsfara eftersom maffians hämndlystnad varar för evigt. What's that mean? Börja jakten på Sveriges nästa toppmodell. Jag bryr mig inte alls om jag sårar någon till exempel. Hon såg ut som en kvinnlig Zlatan liksom. Det kommer bli fight i huset. Men om någon smäller mig så smäller jag tillbaka utan tvekan. Toppmodell Sverige, premiär tisdag 20.00 på TV3. Nu äntligen det 2 timmar långa pilotavsnittet av Firman. Det är 10 år sedan advokaten Mitch McDear tvingades fly efter att han avslöjat sin advokatbyrås affärer med Chicago-maffian.